Hallå hallå, Lekanus här och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Lekani. Så, vi är just nu i den tunneln som vi byggde i förra avsnittet. Nu med rails på båda sidorna och även om man sätter sin minecart där och klickar på den här så flyger en kloss upp här som gör att man puttas iväg liksom. Ja, det finns ju en minecart här så vi kan demonstrera. Sätter mig här, klickar, rör inte tangentbordet och är ändå iväg. Så det är så just nu. Och ja, jag är ganska nöjd. Men i detta avsnittet så ska vi vända oss till Old City. För som jag typ nosade lite på i början av förra avsnittet. Det finns en skyskrapa som är inte alls klar och knappt påbörjad, men man ser strukturen av den. Och då tänkte jag att hade ju varit kul om den här kunde bli klar, för den ser så jävla episk ut. Det ser ut som att den kunde ha varit episk om den var klar, men det är ju inte mitt uppdrag att bygga den här. Det är ju inte jag som har börjat på det, och vad har jag för rätt att bygga på den här? Så jag kollade med stadsägaren typ, och han sa bara att är det inte jag som har byggt den, bygg klart den du, så blir det kul, då blir det lite liv i staden. Så ja, jag har fått tillåtelse att bygga vidare på den här. Och jag har funderat lite på hur jag skulle vilja göra det. Den har ju den här svarta ramen, om man säger så. Så man får fundera på vad passar till svart. Och min tanke är att det hade varit ganska coolt om den hade en svart ram med vita väggar och höga glasskivor. Så det är lite kontorsstuk liksom. Vita stolp, eller liksom vita lodräta stolpar med glas emellan. Smala glas. Jag fick inspiration från den skyskrapan om du bara bygger i Göteborg just nu. Som har en vit vägg som ser liksom randig ut. Och den böjer sig också lite. Inte så här som Turning Torso, men den böjer sig på ett lustigt sätt. Vad är detta ens för material förresten? Jag har inte kollat. Jag tar den. Okej. Okay. Black Concrete. Okej. Okay. Nice. Vita block är fan svåra att komma över. Förutom wool och snö. Men jag vill inte ha wool eller snö. Så finns det ju bara concrete och quartz. Och quartz är fan helt jävla hopplöst att få tag i. Concrete är också ganska hopplöst att få tag i. Man behöver mängder av sand och mängder av gravel. Och sen ska man för varje block sätta den i blöt och mina loss för att få concrete. För om man bara har sand och gravel så blir det concrete powder som man måste göra om till concrete annars. Ja, dels så ser det inte bra ut och dels så trillar delarna så fort man tar bort det blocken som sand och gravel. Men jag tror ändå att concrete är det bästa att gå för. Sand borde inte vara en så svår grej att samla i stora mängder med tanke på att vi har ett sandbrott. Gravel däremot är lite svårare, men det ska ju finnas såna här typ gravel shores eller windswept hills någonting som innehåller mycket gravel. Inte som en öken, men i alla fall betydligt mer än att bara gräva i marken och hitta enstaka gravel batches. Så mitt uppdrag blir att samla sand och gravel till att börja med. Och det är ju tråkigt att kolla på och ta jävla tid. Så jag tänker att jag låter Marcus Nymans musik ta över och så blir det en liten timelapse för det. Så see you around! Alright, vi är tillbaka. Jag har grävt en del
Så nu har vi 6 stycken kylkerboxar med gravel och 6 stycken kylkerboxar med sand. Och jag håller även på att grilla en hel del glas här nere. Vi kan ta en titt på hur det går. Jag håller på här. Och detta är ju min monstergrillare som grillar väldigt mycket i taget. Så den håller på och grillar. Och jag tror att det kommer finnas en hel del glas här sen. Inte lika mycket som gravel och sand. Men jag tror att om vi ska använda ungefär lika mycket glas som concrete. Så har vi en del glas liggandes redan. Så det ska nog vara lugnt. Då ska vi göra om majoriteten av detta till vitt concrete powder. Och jag tänker att jag kan låna lite bone meal härifrån. Typ hur mycket behöver man? Det där är 18 färgar. Jag vet inte riktigt hur mycket det blir totalt. Men om vi kan ju sätta ut då sand här. Och så gravel här. Jag tror att det blir rätt. Jajamän. Fan vad bra. Och så gör vi om de här till white dye. Jag tror att jag har något skript för det här, va? Det var ju bekvämare. Okej. Okay. Så hur funkar detta då? Om jag kan ju dumpa av skit i mitt inventory som jag inte behöver just nu. Det är den och den typ. Ja, här. Vi fick en del flint också. Som ni såg. Den behöver vi inte heller. Okej. Okay. Då ska vi se. Ja, jag tar 4 sådana. Och 4 sådana. Hur mycket får jag nu? Jag hoppas att jag får 8 stacks. Men om jag får 4 av detta så är det ju väldigt illa. Nej, 8 stacks. White concrete powder. Okej, okay, nice. Så då kan vi lägga i dem där. Okej. Okay. Sen får vi göra typ sådär. Så kan vi göra mer. Så lägger vi dem där och dem där. Det här kanske inte är det bästa sättet att göra på, men... Men. Så här mycket... De är ju det jag förlorar. Det är flaskhalsen här. Jag behöver inte många... Dice i taget. Okej. Och jag tror att vi ska behålla för de här ska vi ju, de här är ju temporära, så de ska vi lägga typ så där. Så nu har vi de fyllda med white concrete powder. Jag tror att vi ska göra de här till black concrete powder, för skyskrapans ram är ju inte riktigt klar heller, va? Så då behöver vi ink. Undrar hur mycket ink jag har. Okej, okay, vi hade alltså knappt 2 stacks. Undrar hur mycket vi har i Guardian Farmen. Det är enda andra sätt jag kan tänka, förutom jag vet att Maja, Gustav och Freddan har en inkfarm. Men jag vet inte riktigt vart den är. Eller om den är öppen för allmänheten.
Och jag kommer låta en del, för jag har väldigt många många minecarts liggandes. Så när man kommer nära här så låter det som... Ska vi se, här var ju väldigt mycket ink. Hur mycket tror du vi behöver? Det är 27 gånger 2. Eller 27 genom 4. Det är ungefär 9. Det är ungefär 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det här borde vara tillräckligt. Okej, det blev lite för mycket Black Dye, men nice, det var inte så fel beräknat. Okej, så nästa steg är ju då att få de här till concrete, inte concrete powder. Och jag tänker inte sätta ut de här manuellt i vatten och gräva. Fy fan. Utan vi bygger en maskin för det, helt enkelt. Och jag har sett lite tutorials och förstått hur maskinerna funkar, så jag får se om jag kan bygga en ur min förståelse för maskinerna. Och det är väl rimligt att ta en av de här slotsen till det, kanske på övervåningen blir rimligast då. För det är en ganska liten maskin man behöver bygga. Varför inte ta här till exempel? Jo, för där var det fan upptaget. Vad i helvete? Då tar vi här borta. Så, vi ska stå på marken och kunna sikta på en trappa som ska vara waterlogged sen. Där vi gräver ska det vara hopper som fångar... För den ska kolla in i en dropper och droppern kommer vara någonstans också. Typ där. Funkar det? Eller ska vi flytta den ett block? Så kanske blir bättre. Ännu bättre förresten, för här ska vara en observer. Right. Går den att sätta så? Jajamän, nice. Och så ett byggblock. Och en dropper så. Det här kommer inte funka. Vi sätter den ett block längre ner. Så får vi ha en redstone dust där. Men det kommer inte heller funka, för där ska vi ha en sån här. Där kan vi ha en redstone dust. Fan vad jag är smart. Då ska vi ha en redstone dust. Jag tror vi får åka ner till kistrummet för att hämta en redstone dust. Jävla skit va. Och så om vi täcker upp den här lite nu. Den där kan ju gå in i en kista, vår output-kista liksom. Så där. Och så byter vi ut. Åh jävlar, nu gräver jag i någonting. Men det ser inte ut som att jag kom åt någonting viktigt i alla fall. Så byter vi ut dem mot sådana. Byter ut dem här. Mot ytterligare några. Och så sätter vi sådana där uppe. Alltså en... Där kan jag inte ha ett block. Vad fan har jag satt ett block där för? Sen ska vi ha typ ett par skyltar. Så tanken är... När jag kommer dit kan jag berätta vad tanken är. Här sätter jag ut en powder. Och så ligger det vatten bredvid så den blir direkt concrete. Och sen gräver jag upp den direkt. Så jag har liksom så här. Att man har bägge. Och jävlar. Ja, okej. Okay. man dual-wheelar liksom. Sätter ut och gräva. Och så har man grävt och man siktar mot den här då. Så att inte det här händer. Helt enkelt.
wood är svårare att gräva med pickaxe. Så blir det en concrete där som hamnar i den här kistan. Och sen droppas, då upptäcker den här observern att nu har det hänt någonting här. Så den triggerar den här som släpper en ny concrete powder till den. Det är min tanke här. Och nu ska vi ha en skylt där. Och en skylt där typ. Jag tror att detta ska funka. Vi provar med lite white concrete powder. I den här kistan. Och så tar jag och lägger vattenblocket där. Och så tar jag typ en halv stack sådana här. Sätter i min off hand. Och Det ökar lite hela tiden. Ni ser att jag började med 32, nu har jag 38 block, 39, 40. Så uppenbarligen är den här observern lite för snabb. Frågan är vad det är som avgör det. Är det när det rinner vatten ner i det blocket jag gräver så den blir dubbelt triggrad liksom. För om jag står så här under en längre tid så kommer jag i mitt inventory fyllas upp liksom. Och den gräver för fort så den här kommer också fyllas upp. Okej, så den här, det går liksom inte att AFK en sån här. Kanske om man har en långsammare pickaxe. Men. Nu har vi i alla fall möjligheterna här. Så vi kan sätta ut de här så här. Bop, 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 bop. Bop, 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 bop. Och den här... Ah, det är en till med black. Vad fan, jag tror det... Var kom den extra black från? Där har vi en tom. Den ska inte vara där. Vi sätter den där. Och så sätter vi den där. Och den här ska inte finnas. Oj, men då ska jag stå och gräva här i typ en och en halv evighet åtminstone. Okej, tror att det är allt. Det har försvunnit lite, jag vet inte riktigt vad som har hänt. Antagligen så har det varit saker som flygit ut för långt när man satt nästa block. Så har de liksom tryckts ut och landat för långt bort och despawnat. För det saknas en stack black concrete och fem stacks... vanlig concrete. Vad lustigt att det är exakt vilken... Det är en stack per två... per två shulker boxes. Så här har vi två shulker boxes, det betyder en stack. Här har vi 10 shulker boxes, det betyder 5 stacks. Så det är väldigt konsistent. Jag vet inte riktigt vart de extra stacksen tog vägen. Men... ja, ni kan ju se bara baserat på att det är 3-4 stycken Phantoms. Hur länge jag har stått AFK här nu. äntligen dags att sova. Det har varit mycket AFK-andare och de här håller på att ta slut. Och liksom så här, när jag samlade sand och gravel då står man ju med Efficiency 5 och bara brrrr. Men här har varit klick, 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 klick. Så det här har tagit... Ja, vad fan. Klockan är 20:32 nu. Jag tror att det är typ 2 timmar. Sen har jag bara stått AFK. Och det jobbiga är att jag använder ju både höger- och vänsterklick. Så jag kan inte göra något annat på min dator under tiden.
Och jag vill inte gå ifrån den, för vad händer om det kommer en creeper eller om mitt, mina pickaxes håller på att ta slut. Och den här är ju inte, den här kan ju ta slut också liksom. Så jag har ju behövt övervaka detta hela tiden. Så jag har tagit tiden till att typ städa mitt rum, organisera mina klättergrejer och så här. bara så att jag kunnat göra någonting annat medan jag ändå har ett öga på AFK-grejen. Och ni ser att den här AFK-detektorn här har ju försökt bra i alla fall. Att den noterar att jag står stilla och att jag ska bli AFK. Men om någon annan så har den ju hoppat mig hela tiden och jag har ju rört mig en del. Men jag tänker att, ja, det får väl vara så. Nu kanske jag inte har varit aktiv 232 minuter i november utan snarare kanske 200, men... Men ja, nu har vi i alla fall de här. Och jag tror med säkerhet att det glas jag grillade har blivit klart nu också. Så om vi kan samla på oss ett par till Shulker boxes. Så ska vi se, de här är tomma. Så vi flyger ner hit. Och sätter ut 1, 2, 3, 4, 5. Det är de vi har som är tomma, right? Så kan vi fylla på med lite glas. Inte såna. Tack. Här hade förstås varit smidigare om jag tog bort all bös från mitt inventory innan jag började detta. Men nu är det som det är. Jag har massa bös i mitt inventory. Okej, så det är ungefär 4 shulkerboxes av glas. För mer än så... hade jag inte, right? Okej. Okay. Kan bara dubbelkolla de här. Nej. Jag ska lämna den här. Eller vad vi ska göra. För vi har så jävla mycket XP lagrade i de här ugnarna. I och med att de här står och bara grillar dried kelp hela tiden. Mer eller mindre. Det har gjort under väldigt lång tid. Så om vi... Jag har satt den här. Så de här har jag tömt på XP. På senaste. Så nu är det den här som är nästa. Och då är det så att den här håller vi off-handen. Den håller vi i... ny hand. Eller riktiga handen. Och så ska vi försöka fånga en lite snabbt när den kommer här. Så jag spammar. Ja. Och de är båda hela. Och jag fick massa levlar. Ja. Så mycket XP står där i varenda jävla ugn här nu. Och då ska vi ju förstås inte glömma att flytta på den sanden ett steg. Så att vi inte kommer tillbaka och blir skämade. Och så sticker vi tillbaka till Old City. För nu tror jag att vi har allt vi behöver härifrån för att börja på... skyskrapan. Och då hade ju varit väldigt lustigt om vi åkte på den translekaniska järnvägen dit. Eftersom den nu har railroad hela vägen dit så kan vi lika gärna göra det som ett sista avslut på det här avsnittet. Och sen får vi se. Det är ju ett jävla projekt att bygga den här skyskrapan, så jag tänker att någonstans emellan nästa avsnitt, som kommer vara mer fokus på att bygga skyskrapan och det här avsnittet, så kommer jag nog försöka hålla någon typ av livestream när jag bygger en del på det också. För det känns som att det är mer passande att göra en sån grej på livestream än i ett avsnitt, med tanke på att gör man det ett avsnitt så blir det bara att... Ja, men en lång timelapse. Det här avsnittet har också varit en hel del timelapses. Och blir förmodligen inte så långt. Trots att jag har lagt ganska mycket tid på servern just nu. För det har varit en sån där grej som inte riktigt funkar som ett avsnitt, eller hur? Och det är även att bygga en skyskrapa. Så designprocessen får väl ske lite på avsnitt. Men själva byggandet tänker jag är roligare att köra som en livestream. Så ni får väl hålla utkik efter det om ni vill se det. Men
Jag kan ju passa på att prata på vad fan vi åker på. Eller ja, just nu åker vi på den gamla vägen mellan Fabulania och X-Mines. Som vi använde för att frakta sten till Fabulania för väldigt länge sedan. Och nu är vi inte längre på den vägen utan på en nybyggd väg som går från Bergavik genom New Earth, förbi odöpta fortet, förbi istemplet, förbi Swampside och The Reich, ner till X-Mines där vi hoppade på, och så nu förbi Fabulania. Och sen åker den ut på här upp och på en lång sträcka till Döpta Fortet. Och sen vidare på en rak sträcka till Old City. Så det är en jävla lång järnväg. Och den ska fortsätta från Old City ner till Jokadax, Enzidar och Antares, som är tre städer, eller två städer och en stor pyramid längre söderut på Lekanen, om man säger så. Så inspirationen kommer från den transsibiriska järnvägen som går genom hela Ryssland basically. Jag tror den går från Moskva till, om inte fan, den går till Peking i slutet eller något sånt där. Den går i alla fall genom hela Ryssland liksom, som en enda järnväg som man kan åka på. Jag tyckte att det hade varit väldigt lustigt att göra något liknande som går från Lekanis norraste orter till Lekanis södraste. Och ja, den har samlat på sig ett antal tusen block vid det här laget, antar jag. Skulle inte förvåna mig om det var över 10 000 block just nu. Och det är ju också stolpar längs hela. Så länge den är över marken så är det stolpar. Så det är ingen jävla cheap ass bara pinne som går. Utan det är en funktionell järnväg som skulle kunna ha hållt även om gravitation var en grej i Minecraft. Ja, där var den klar. Eller det var just det den inte var där. Den var oklar här. Men ja, då får vi bara springa sista biten. Eller flyga. Varför inte? Och så en tom. Ja, det här var ju inte mycket glas jämfört med concrete. Alls, faktiskt. Men ja. Det spelar inte så stor roll. För jag är klar för idag. Så jag säger, prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det tänker jag göra. Hej då!